Fan mycket skitfilmer det görs. Jag fattar inte att en jävla munter kan få göra fler skitfilmer. Hans filmer vet inte sämre än andra svenska filmer. Sant, men fan. Kan inte du och jag göra en film? Då ska vi göra en zombiefilm till dig. Nej, fan, ingen jävla mer zombie. Fan, vi gör något pretto, så vinner de jävla festivalerna. Alltså, så lägger vi till massa mål i början av filmen. Inte jävla pretto. Kan vi ta något coolt istället, en slasher? Okej, skitmålen. Ja, vi börjar filmen med några ungdomar som ska övernatta i ett övergivet hus. Okej, klassiskt upplägg. Och sen trycker vi in en, ja, sinnessjuk jävla mental patient som bara ska slakta ihjäl dem. Nej, vänta! Alltså, det här har man ju sett 1000 gånger. Alltså, fan, ska jag mörda någon jävla hockeymask också? Kom på dem bättre, du då? Fan, kan vi inte göra den här idén om den här bruden som helt blodig och bara är omkring på jävla kyrkogården? Nej, fan. Vi gör en film om en tjej som ska titta på skräckfilm med sin pojkvän. Skit i pojkvännen. Alltså, om det är ett internat för bara tjejer och det är lån som hon är ensam kvar, då blir det mycket mer skrämmande, eller hur? Och sen så ska hon gå och duscha. Då är det snittande svartfilm. Det blir för mycket psycho. Ah, ja, men hur som helst så hör de ett ljud. Det där blir för jävla klyschigt. Ska vi skita i era skräckfilmer? Vi kan väl göra någonting med jävla prätt och grejen. Fan. Men fan, vi gör en film om två snubbar då, som ska komma på en jävligt bra film. Fan vad mycket skitfilm nu alltså.